Men Sanna, jag tänkte att vi ska gå till din spaning. Och den har att göra just med sömn och småbarnsår att göra. Ja, alltså... Nu har jag inte äldre barn, men jag kan tänka mig att om man är förälder hela livet så får man väldigt många så här ovälkomna och oönskade råd av alla. Från att man är gravid så blir det ju så. Jag kan bara utgå från mina 8 månader som förälder. Men det jag har märkt, för jag har en väldigt, väldigt pigg son. Ingenting jag klagar över. Jag har jobbat under tiden och känt att så här, barn har man för att det är roligt. Jag skaffade han för att jag ville ha honom, inte för att jag ville bli av med honom. Men det har kommit så extremt mycket råd till mig av folk överallt ifrån. På bloggen, Instagram, på stan. Alltså, då de är så här, ger mig tips om hur jag ska göra för att bli av med honom så mycket som möjligt. För att jag ska få egen tid. För det är jag ju värd. Ja. Det är bara så här, lås in han gråter bara 5 minuter. Och det, jag är så här, va? Så här, lägg en egen säng, det är bra med eget rum så du får sova. Jag vill inte vara av med honom. Jag vill lyssna på honom. Vill han vara nära mig, då lyssnar jag på honom. Alltså, han är en individ som uttrycker sig så extremt mycket. Barn är så kommunikativa och så smarta. Och det är klart att jag lyssnar på honom. Han kommer vara redo för allting en dag. Han var redo att sova i egen säng efter 6 månader. Det var jag som inte kunde sova. Jag bara, hur är det? Men han bara... och jag tycker att det är så... Det är så mycket snack på att så här, fokus på att så här, men vi kvinnor ska minsann också få ut och dricka vin och våra kroppar blir förstörda. Och så här, vi ska också få sova. Så här, men herregud, det är kanske ett år eller 2 år av mitt liv. Och jag tycker att det är så konstigt. Ja, men är det inte så här, alla är ju så extremt olika. Jag tycker det bästa rådet, jag förstår hur dumt det här låter nu, men det bästa rådet jag kan ge är att lyssna inte på några råd. Nej, ja, lyssna på ditt barn och på dig själv. Alla är, men är det olika. Inte för att du är kvinna också? Säg att det har varit jag. Jag har ju fått massa ovälkommet beröm för att jag har gjort det som tjejer och mammor har gjort i alla tider. Typ bara vara pappa. Bara pappa, gå och hämta och handla mat och så vidare. Då får jag massor med beröm. Fortfarande. Det är konstigt. Och jag menar, det är ju motsvarande. Om jag hade... Jag skulle inte ha fått den där typen av tips. Det är ingen som oroar sig för att du inte ska få egen tid, eller hur? Nej, absolut inte. Nej, men hälften tycker att jag ska ha egen tid och hälften är så här, hur kan du jobba så tidigt? För jag börjar jobba när han var 3 veckor. Han är ju med mig på jobbet. Alltså, han mår inte dåligt av det. Han mår väl bra av att ha en mamma som mår bra och är så mycket som möjligt med honom så han kan börja dagis senare. Men det här behovet av att ge råd... Det det är intressant. Ja, man gör ju inte det för att jävlas. Det hoppas jag inte i alla fall. Ge råd, utan på någonstans så måste det ändå finnas någon form av välvilja bakom det. Men jag måste säga så här, du är också småbarnsmamma. Ja, men också så både Sanna och jag bloggar ju på mamma. Så det är inte så konstigt att vi har mammor som läser våra bloggar. Du bloggar liksom inte på pappa. Alltså, så att vi får ju mycket råd för att folk vill hjälpa till. Det får man ju också så här... Jag tänker inte att det bara är där. Jag får ju överallt ifrån. Och väldigt många råd är fantastiska. Så tips om, jag fick tips om jättebra barnläkarmottagning häromdagen så jag kunde ta min son till. Sånt är så här, var fantastiskt. Men det är just det där, det är råden som handlar om... allting som är egentligen hur mycket du ska vara ifrån ditt barn som möjligt. Det är de råden jag ställer emot. Varför vårt samhälle har kommit till den punkten där det nästan ska finnas något så här fint i allt du hinner göra fast du är mamma. Alltså du vet, ju snabbare du får en fin kropp att inte syns att du har varit gravid. Aha. Och ju snabbare du kan vara ute med dina vänner. Så jag fick min son gå ut och käka middag efter 3 veckor. Bara, fast jag kanske inte har lust att göra det. Alltså du vet, han är ju mitt fokus. Mm. Och att så här, han brukar somna vid 12-1 på nätterna. Det är inget problem för mig. För jag behöver inte den där egen tiden på kvällarna. Jag tycker det är mysigt att vara med honom. Mm. Och just att folk säger, men lägg han själv i ett rum klockan 7. Han somnar efter ett tag. Han gråter var de första dagarna. Mm. Jag bara... Men det är för att han ger upp sen. Alltså det är hans enda sätt att kommunicera. Nej, men det är sånt jag vänder mig emot. Alltså, att vi inte ser barnen som en naturlig del längre i det här samhället. Utan man ska, så här, man ska ha ett barn som en accessoar. Och sen ska du ändå ha det där fantastiska livet utanför. Mm. Men har du klarat att stå emot det där än så länge, eller? Klart att stå emot alla råd. Ja, precis. Eller har du influerats av den typen av råd? Ja, men jag väljer att inte lyssna på dem. Mm. Jag känner ju vad som är bäst för mitt barn och mig. Så att jag väljer att inte ta åt mig, helt enkelt. Men ibland kan jag behöva råd. Alltså att smarta grejer som att hur ska jag lära min unga att borsta tänderna. Sådana grejer. Då kan jag behöva... Men det är ju bra. Ja, det är bra. Men just den här pekpinne-grejen, den står inte jag ut med. Nej. Figge, har du givit några råd någon gång? Nej, det tror jag inte. Jag... Oj, nu får vi in Conny Kanin här. Alltså, kan man inte bara skaffa en kanin istället? Det är världens största kanin. Eller en av dem i alla fall. Han är bakom dig nu, Annika. Ja. Hej, Conny. Ja. Han är otrolig. Han omhändertogs för 1 år sedan och var riktigt illa där. Av min kollega Klara som har varit här och pratat om det idag. Och idag är han... livfull med fluga och glad över att vara här. Ja, det är härligt. Nej, men jag vill bara, innan vi går vidare, förtydliga att det är inte råden jag är emot, utan jag är emot att vi har en bild i samhället som någonstans tycker att det är härligt att vara ifrån sitt barn. Det är det jag är emot.
Nej, men jag tycker det var väldigt intressant och jag tror det är viktigt också att våga stå emot och våga göra vad man tycker är bäst också, sitt barn. Hörrni, ni har varit väldigt duktiga idag och jag älskar att ha er här. Ni ska få varsitt påskägg av mig, tänkte jag. Och det var lite livet. Ja. Vad härligt. Ja. Fina. Tack! Glad påsk tack, på er. Och, är det slut nu? Vi pratade för mycket. Sanna, du tog över hela showen. Nej, men ni får ta lite godis och så får ni komma hit snart igen. Kämpa på och tänk ut massa annat bra som vi kan fundera över. Sen får ni inte glömma, eller är det era det här? Nej. Nej, det är det inte. Det är min. Jo, vi har tittat där ju. Ja. Det sa jag Sigge. Det är helt ordentligt. Ja, där. Jättefina äggfiss. Vi ska lägga dem i en stor skål sen så att alla, Mona Sahlin har målat den. Och, Ja, det var lint tycker jag. Ja. Hörrni, glad påsk. Sköt om er. Glad påsk. Gör ingenting jag inte skulle göra. Bra.